Men om jag vill skjuta ihop klippen, då kan jag ha dem så här. Och då har jag liksom hela filmen mycket mer kontroll på var jag är i själva, var vill jag klippa här. Mm. Och sen använder, då markerar ni den, kommer ni ihåg det? Om jag vill klippa där. Och okay. Sen så är det här. Ja, det är jättehäftigt det här att ha ungarna filma, göra filmer. Man ser vilken kreativitet de har. Jag tycker att det är så roligt att ha dem här, få dem som gäster igen som de gjorde filmen för ett halvår sedan. Så de har ju en viss känsla för med det här, vad man kan göra. Hur man kan använda filmen och ja, de tänker redan ut innan de har gjort det här dödsfallet. Hur ska de fixa det här, den här olyckan liksom rent tekniskt. Så de här tjejerna som ska hitta på skämt, det är ju svårast man kan göra. Men de ger sig friskt in i det. Och det gjorde de ju redan första gången de gjorde humorfilmer om konst. Det är ju lite kul. Ja, det känns bra i alla fall. Ha många på plats. Mm. Okej, okay. Tack. Tack. Jag tar bort ljudet från. Ja, det här klippet. Jag tycker man borde kunna se var musiken börjar. Det vore mycket smartare. Ja, hej, vi är då i Eskilstuna konstmuseum just nu. Det är måndag och vi filmar för glatta livet. Vi är framförallt 10 stycken barn som kommer från en skola som ligger alldeles bredvid där vi befinner oss. De har kommit hit tillsammans med deras bildlärare för att lära oss hur man kan göra film. Utgångspunkten är museets samling. Vi började med att gå runt och titta på konstverken och få förklaringar av vad verken betyder och vilka konstnärerna är. Och barnen fick ställa frågor och därefter så har vi bildat team. 4 stycken team finns det nu som filmar på olika håll och kanter i museets skrymslen. Det finns 4 stycken helt olika typer av grupper. En film kommer, skulle jag tro, vara mer rolig, en komediliknande historia, och en kommer att vara mer som en talkshow och de 2 andra kommer att vara ganska mycket baserade på museet och museets identitet. Vi är här ifrån Riksutställningar idag och kommer också vara här imorgon och på onsdag, fast då är det andra typer av aktiviteter. Imorgon är det de vuxna som är i fokus, medan det idag är barnen som är i fokus. I museet, vi är ju nu i en av salarna, så finns det naturligtvis en konstsamling, men även vissa typer av tillfälliga utställningar. Och sen ett rum som, nu svänger kameran, finns där, är också museets medielabb, konstverkstad. 2 stycken rum som ligger i fil, och det första rummet är redigering som pågår just nu. Vi lägger också på ljud till de olika filmerna. Det är ju jättehäftigt att ha en kille som jobbar med ljud. Hur går det här?